Hej hej! Här kommer två tips om hur du kan använda Google när du studerar svenska. Och jag textar filmen, så slå på undertexten så blir det lättare att följa med. Du får förstås gärna fråga om du inte förstår någonting jag säger också. Och jag tänkte ta exempel med prepositioner. Prepositioner som många tycker är svåra. Hur ska jag veta vilken preposition jag ska använda i ett visst sammanhang? Och hur ska jag lära mig och hur ska jag komma ihåg prepositioner? Och många letar efter regler, men det finns inga bra regler. Och det är också så att svenska slarvar lite, så ibland kan du höra olika varianter och det kan vara lite svårt att veta vilken variant som är vanligast eller vilken som är mest rätt och sådär. Och då är Google jättebra att använda. Och då tänkte jag liksom använda eller visa två lite olika sätt som man kan använda Google för att gissa bättre eller hitta så att säga vanliga användningar av prepositioner. Och jag tänkte ta exemplet jobba här. Hur ska man använda jobba plus preposition i olika sammanhang? Så om jag skriver jobba här, tror jag gör så att jag söker så jag får jobba här uppe. Och det som, då måste du ha den här inställningen att får förslag av Google. Så att Google ger dig förslag på vanliga sökningar eller vanliga träffar. För då kommer liksom Google ge dig det som är vanligast här. Och det som är vanligt är ju ofta det som är rätt. Så om jag fortsätter här, så till exempel kan det vara svårt att veta om jag ska säga jobba på eller jobba i. Och det första du kan göra, det är att bara testa. Om jag skriver så här, jobba på. Och så kollar jag på förslagen. Jobba på Volvo, jobba på IKEA, jobba på Liseberg, jobba på ICA, H&M, Systembolaget. Okej? Så när jag skriver jobba på så är alla träffarna här. Efter på så kommer ett förslag på ett företag. Och här har vi också en regel då som du kan gissa dig till när du tittar på det här sökresultatet. Om du, vad heter det, vill säga att du jobbar och så namnet på ett företag. Ja, då ska du använda på. Jag jobbar på Volvo. Jag jobbar på IKEA. Och det kan du nästan gissa dig till om du tittar på förslagen här som kommer av att du skriver jobba på. Så du kan kolla vad som händer om vi skriver jobba i istället. Aha! Då fick vi en massa namn på länder. Norge, Australien, USA, Spanien, Thailand. Så om vi ska säga i vilket land vi jobbar, då ska vi tydligen säga i. Men sen fick vi också här jobba i butik, och butik är ju ungefär som affär. Så då verkar det ju vara så att när vi ska säga att vi jobbar butik, så ska vi säga jobba i butik och inte jobba på butik. Och då tänkte jag att jag kan gå vidare till nästa tips här. Och det är, aha, om jag funderar på, heter det jobba i butik eller heter det jobba på butik? Okej, då ser det här. Jag repeterar en gång till. Jobba i butik. Ja, det finns ju här. Titta, jobba i butik. Det kommer upp som ett förslag. Det verkar vara vanligt. Men jobba på butik kommer ju också här som ett förslag. Så hur ska jag veta vad som är rätt? Då finns det ett sätt som gör att man kan gissa ganska bra. Och då måste man göra så här att du skriver citationstecken. Ser du? Citationstecken. Och sen skriver du frasen jobba på butik och slut citationstecken. Det här gör att Google kommer söka på hela den här frasen jobba på butik. Så ska vi kolla vad vi får. Okej. Så problemet här är då lite att här står det ju jobba på butik, jobba på butik. Tydligen så använder svenskar uttrycket jobba på butik.
Men det här tycker inte jag är helt rätt. Eller det är inte så vanligt i alla fall. Det låter inte jättebra. Och hur kan jag veta det? Eller hur kan jag gissa det? Jo, jag kan kolla här. Här står det att jag fick ungefär 2300 resultat. Kom ihåg den siffran, 2300. Så när jag söker på hela frasen, jobba på butik, då får jag 2300 resultat eller 2300 träffar. Google hittar alltså 2300 exempel på hela den här frasen på hela internet. Vad händer om jag söker på jobba i butik? Och så söker jag. Då kollar vi här igen. Vi kollar först här, jobba i butik. Okej, det används. Det finns exempel med jobba i butik. Hur är det att jobba i butik? Ja. Och så kollar ni här. Ungefär 135 000 resultat. 135 000 träffar eller exempel. Så det betyder ju att det är många fler exempel där folk använder i butik. Där folk använder den här frasen, jobba i butik. Okej, så det betyder ju att det här är mer rätt. Det här är det vanliga sättet att använda jobba i. När vi har exemplet butik. Det är samma med jobba på affär, kan vi kolla. Varför? Ja, då fick vi jobba på affär, 964 exempel. Det betyder att folk använder det. Men om vi kollar jobba i affär. Ja, då fick vi 4550 resultat. Det var inte lika stor skillnad, men det var ändå många, många fler. 4-5 gånger så många personer använder jobba i affär. Så det betyder att det här är bättre i de flesta situationer. Ja, och det här är överhuvudtaget väldigt bra att använda det här med citationstecken. För det gör att om du ser en fras eller ett uttryck, någonting, ett ordspråk. Och du vill kolla på exempel. Ja, då sätt hela frasen eller meningen inom citationstecken. Och så kommer Google leta efter texter där man använder hela frasen eller hela meningen. Så det här med citationstecken använder jag jättemycket om jag studerar ett annat språk. För att jag vill se exempel på en exakt fras eller mening. Och sen vill jag gå tillbaka lite till det första exemplet med att testa sig fram. Så återigen, om vi skriver jobba på, ja, då fick jag mycket företag först. Om jag skriver jobba i, ja, nu får jag affär för att jag har sökt på det, men mycket länder. Vad händer om jag skriver jobba med? Jaha, då kommer jobba med djur, jobba med barn, jobba med inredning, jobba med hundar. Så här ser vi att jobba med gör mer att man jobbar med en viss sak. Jobba med miljö eller sociala medier eller marknadsföring. Så ibland passar det bättre att säga jobba med, och det är när man pratar om en viss sak man jobbar med. Och vi kan fortsätta att kolla jobba inom, när använder man det? Jobba inom kriminalvården, hemtjänst, psykiatrin. Ja, jobba inom, då pratar vi mer om en bransch eller ett område. Så genom att leka så här med Google och testa sig fram så kan man få mycket bra exempel som gör att man kan gissa vilka regler som används eller ungefär hur svenskar brukar uttrycka sig. Och som sagt, om vi sätter citationstecken så kan vi få exempel på exakt den frasen. Så till exempel när jag sökte på jobba inom så fick jag 396 000 resultat. Aha, det visar ju att även det här uttrycket är ganska vanligt. Och det betyder att det också är bra att kunna använda det och förstå det ungefär. Så, det är mina två tips för den här filmen. Använd citationstecken och testa att söka på fraser och se vilka förslag Google ger dig.
För då får du se vanliga exempel i språket när folk skriver. Okej. Fråga och diskutera gärna. Det finns andra sätt man kan använda Google på, så jag ska komma tillbaka till det här när jag får en bra idé. Men ni kan också ge mig idéer och tipsa mig. Eller diskutera och fråga, så får jag idéer av det. Så gå ner och skriv en kommentar i kommentarsfältet. Och ha det så bra, så ses vi snart igen. Hej så länge!